I avsnitten Börje hälsar på så är det med stor glädje jag får befinna mig i Skoglundlogen i Café Legend på Bergsåker och ha med mig Hans-Erik Skoglund som var med och var med som verksam långt in på 90-talet som både travtränare och sedermera liksom som amatör. Välkommen till oss. Tack så mycket. Ja, det är mycket dokumentation som man behöver för det här, Hans-Erik, och vi har valt att få låna ditt album som du har med fotobild. Sen har vi lite levande bilder på slutet. Om vi börjar med familjen Skoglund, kärntruppen så att säga, med, det var du, Elis och Göran, var det så? Ja. Och var det bara trav hela tiden från början? Vi hade väl inget annat val. Jag kom från skolan, fick jag gå till stället direkt när vi visade betygen. För pappa? Mamma sa till, gå upp till stället nu, för det är en bättre nytta där kanske. Kanske, ja. Hur många år blev det i skolan? Jag gick 3 år på läroverket. Och så jobbade jag stället samtidigt. Så det gick ingen bra i skolan. Eller? Men det var ju ändå en sysselsättning som du hade talang för om man tittar på slutresultatet. Det var kul? Ja, jag hade ju nytta av skolan, måste jag säga, naturligtvis. Och sen, ja, trav har gått bra. Jag har ju försörjt mig i alla fall, hittills. Om vi tittar på antalet segrar, någonstans 550. Ja, det stämmer bra. Championat? Ja, 4 tror jag det är. Om ett på Hagmyren också. De är lite osäkra på ST när vi kontaktar dem, men vi är övertygade. Om vi tittar på de bilder var till gängliga så har vi en resultatbild från Solvalla som jag vet att du minns. Och det var faktiskt med Jean-Luc. Ja, det var den roligaste när jag vann och Nordinarna var 2, 3, 4. Hur känner du? Kommer du ihåg loppet? Ja, det gör jag. Nordin sa till mig, Gösta Nordin, att korta handstropparna nästa gång. Han tyckte jag hade långa tömmar. Ja, och Sören blev lite lurad kanske om de där långtömmarna. Ja, det blev han. Samtidigt så fick jag jobba hos Gunnar Nordin sedan. För han kallade på mig när jag var på Solvalla och ville att jag skulle jobba hos honom. En duktig hästkarl det också? Ja, det tycker jag. Och sen går vi lite vidare och tittar på bilderna som vi har. Och en amerikansk stammad häst, Expanover, berätta lite. Ja, det var en tursam affär på sitt sätt för Bengt Karlsson ville köpa en ny häst och då hittade den i travronden. Då åkte den och kollade på den och så köpte vi den. Var kom den ifrån? Den kom från USA. Ja, ursprungligen men i Sverige, det handlade från USA det? Utan Håkan Wallen naturligtvis. Ja, en legendar det också. Ja, han gjorde mycket affärer. Ja, och Expanover var ju en av många som då naturligtvis hade en stor framgång med på 60-talet. Nu är de inte riktigt i ordning tidsmässigt de här, men en som jag förstår att det ligger riktigt varmt om hjärtat, det är ju Hötorget. Ja, den var mycket trevlig häst. Han började med 2 andra priser, vann han väl en 11-12 raka. Ja, och lite sus och dust kring honom tack vare också att ägaren Harpe Karlström var ju redan då tror jag hästjournalist på Expressen. Ja, han skrev trav redan på den tiden. Hur kom det så att han skickade upp hästen till dig? Det förstår jag inte. Jag funderar på det, men jag kommer inte på. Vad var det för problem med honom där han var på Solvalla då? Han ville inte vara först. Och sen såg jag sedan, jag ska bara vända på mitt blad här, så ska jag titta faktiskt att han vann ju 33 lopp på de här starterna och 102 starter. Han tjänar faktiskt inte mer än 172 000, Hans-Erik. Det låter ju att prisavvägningarna var låg. Ja, det var små pengar då att köra om. Det gick att leva i alla fall. Ja, utgifterna var ju små. Hög kostnad inte så mycket per kilo då. Vad tog du i träningsavgift på 60-talet? Kommer du ihåg det? Om jag kommer ihåg så att det talade om det heller. Var det så lite? Ja, det var ynkligt dåligt. Men ingen annan tog mer betalt. Vi går vidare och tittar på de här hästarna. Så en som vi pratade om, som jag minns i alla fall, som jag tyckte var riktigt duglig, det var Inga. Ja, det är kanske den bästa haft på ett sätt. Hon galopperade aldrig, hon gick på alla underlag. Men det året hon var frisk på sommaren, det var då hon dog på hösten. För hon startade bara på vintern de andra tiden, åren. Vad dog hon av? Tarmvred. Var det vanligt på den tiden eller? Nej, det var inte det utan hon fick för mycket äpplen en gång. Och utav det så kom... Hon tålde inte det. Vi fick äpplen från en säck då och då. Och sen, hon fick ju mycket naturligtvis, hon var ju så bra. Och det var ju negativt. Hon fick alltid problem med magen, men... Min första lediga dag, den 1 september det året, då ringde flickan från stället om att hon låg död oxen. Ett minne som du bär med dig. Ja, det var tufft tycker jag. Vi vandrar vidare och i samma tidsepok på 60-talet så hade du Mistella, var också en segerrik mär. Ja, det var en besvärlig häst. Men när hon bara sprang, då vann hon mest varje gång hon också.
Ja, vi har några bilder här, hon har vunnit på Hagmyr bland annat, och hon vann, tror jag, om jag ska titta lite snabbt på papper igen då, så minns jag att hon hamnade på bra många segrar, över 30. Det måste ju ha varit en bra på den tiden. Ja, Storsjöpokalen var det roligaste loppet jag vann med henne. De var olika upp två. Ja, de bilderna har vi. Det var väl det är Storsjöpokalen som kan gå nu i början på juni. Ja, men det är en annan klass på loppet nu än på den tiden kanske. Kommer du ihåg vad det var i första pris? Ja, det var 9600, då vann jag två hit och så var det 1600 extra bonus för att vann båda. Det var inte så stor förtjänst om man tog 10% på den tiden. Nej, men jag minns inte om jag hade 15% av honom. Jag kommer inte ihåg det, jag tror det. Ja, fantastiska hästar på sin tid, hörde du. Och sen blev det ju en bild som vi har som faktiskt var en legendar inom musikvärlden. Han skrev en 1200-1300 låtar, Tore Skogman. Hur kom det så att han är med på en bild som du är med på? Jag vet inte, man ville köra lopp på Bergsåker. Och då Sune Danielsson rekommenderade mig. Ja, han körde ett par lopp och ja, det var ju inga framgångar naturligtvis. Men han var en trevlig karl. Ja, duktig att skriva musik var han. Också ska vi säga på bilden där är Ragnar Karlsson som var verksam uppe i Kovlandshållet i Strömås. Vi vandrar vidare, Hans-Erik, på bilderna här, och det måste ha varit en kul period sedan, för då blev det lite affärer i USA. Ja, vi drog iväg till på nation 71 tror jag det var och köpte två tvååringar, eller var de ett och ett halvt för dem då. Sofina Nover och Newport Joel, men det var lite annat man kan berätta om den där resan. Ja, vi missade Delmonica Nover på $200 eller någonting sånt där. Men ja. Hur mycket pengar var ni uppe i då? 4,8 bjöd vi och gick för 5,000. Fantastiskt. Det var $4,800 eller? Ja. 5,18 stod dollarn i då. Och vi ska kanske säga att Delmonica Nover blev ju en världsstjärna. Ja, man vann VM två gånger och Prix d'Amérique. Sen kostar för den 1 miljon, tror jag. Var det så att ni har fått den för 5,000 dollar, tror du, eller? Nej, det tror jag inte. Det har nog gått till mer ändå. Vi hade 7,000 att spela på, men då köpte Sofina Nover istället. Hon dog ett härmred också. Men Newport Joel och vi har bilden av Sofina Nover, och då kom Håkan in i bilden och började jobba åt det lite. Ja. Vad tycker du om Håkans utveckling? Ja, det har gått bra för honom. Han har passerat toppen naturligtvis, för nu har han ett litet ställ och tycker det går bäst så. Kanske är så i den här tidsvarvet. Det är inte så lätt att hitta hästägare i hus som helst. Det är svårt att driva ett ställ med ett stort ställ nu för tiden. Med på bilderna här tycker jag en skärmbild, dels när du kliver ur flygplan, och så dels en bild när du ungefär som Tömba Johansson, Sverige vann och Colorado 62, hade en cowboyhatt. Med på den här resan tror jag Olle Småland var med, en liten legendar. Ja, det är mycket trevlig karl. Jättefin kille det. Hur var det i USA där? Vad tyckte du om sporten som sådan? Ja, vi var inte på travning, vi var bara på auktion en gång, men jag har varit där förut och de driver värre än Frankrike tycker jag. Det tycker jag inte om. Vad jag har upplevt, Hans-Erik, och det vet jag när vi kan, de bilder vi ska titta på som avslutning, att du använde inte spö så mycket, vad jag vill minnas. Nej, jag var dålig på att driva. Jag vet inte om jag har något drivning i spöet alls. Jag var djurvän, jag var nog för snäll med hästen. Ja, men det kan man inte säga att det var. Man tittar på resultaten, det gick att få resultaten då. Vi var ju i USA och pratade, och då kom en häst över som Bo Jonsson, som var trogen hästägare många, många år. USB The Sun, hur kom du över honom? Ja, det fixade Leif och Bosen och var över på en resa tillsammans. Och då kom jag överraskad och jag sa, vad har jag köpt den hästen? Ja, vem ska den i träning? Så jag, ja, du sa då. Det var Leif Edbom då, en kamrat till dig. Ja. Och ja, han hade blandade framgångar och hade ett par stycken av en som var bra i alla fall. Och ja, det var Kristina Speed och New Speed hette den. Som Alf Jonsson var framgångsrik med, och Joe Speedson var väl ändå en häst som man han behövde en hel del skydd. Ja, han var väl ingen naturtrav på det vis. Han hade ju armorskydd och alla möjliga grejer på sig. Det skulle stämma fan. Vi går tillbaka till den här listan jag har, Hans-Erik, på en mer som heter Kopiara, 30 segrar av 74. Ja, jag körde 5 lopp, men jag vann de 4 första. Sen kvävde hon sig 5:e starten. Sen gick hon till Solvalla. Men det var en duglig mer. Ja, hon hade lätt för sig. Hon vann några storlopp sedan. En annan som jag har lite papper på här som heter Nibs Mok, och som har bilder på, vann 10 lopp, tjänar faktiskt inte mer än 65 000. Nej, det var småpris. Han gick mest i lilla varma och klassen över. Sen försvann av skada eller någonting. Fenja, 25 segrar. Ja, det var en riktig märd. Den fick jag från Gunnar Rin. Hon funkade inte där nere, så då skickade han upp den till mig. Och sen, ja, vann många lopp.
Ja. Sen missade jag henne. Georg Sjöberg hade köpt en del. Jag köpte henne och sen missade henne. Hur var det på den tiden att tappa hästar? Gick det lätt att fylla på? Ja, för mig gick det bra. På den tiden gick det bra. Men nu skulle det inte gå de sista åren jag höll på. Vi går vidare och tittar på de här sakerna, så har jag en bild på ett kallblod som hette Maliana. Det var lite historia om det. Ja, det kommer jag inte ihåg, men hon vann i alla fall ett lopp, sen kom den här A2, sen sprang hon aldrig mer lopp. Det var en snygg mer att se på. Naturtravare, det var Gustav Persson som ägde henne. Månbläsen var också ett kallblod som var riktigt duglig. Jag tror, han var 8 raka och då tränade jag bara på åken med honom. Och så fick han sova ute på nätterna för han var för het. Jag skulle starta dem här en gång, då gav han 2 pripsblå. Då kvävde han sig provstarten. Då tog jag hem han på gården och sen började han sprang. 2 pripsblå? Ja, stark öl var det naturligtvis. Ja, det låter ju fantastiskt. Vilken nedövning. Han kanske sprang i blev lite för stirrig då och la sig. Man provar med det. Allting var ju sista försöket då, men det gick ju bra sen. Vi har lite bilder också som Elis har när han sitter och kör en mare som heter Stegjola. Hon lämnar ju sedan en landskampare som heter Stegjol. Hade du mycket kallblod inne själv, du? Nej, det hade jag inte. Det var någon enstaka. Sen när de sprang och tog dem hem då. Det var så på den tiden? Jag körde ju Stegjola de flesta loppen. Och jag var före. Jag vann många lopp med henne. Om vi tittar på den här legend som vi, avdelningen som vi är på och tittar, så har vi också en fraktion. Vi har en som var farbror till dig, Holger Skoglund. Ja, han var någon riktig hästkar. Och så Nils Ingemar. Ja, han var kusin till mig i alla fall. Ja. Och han fick ju sen en son då, Anders, och sen har du Rickard, Robert och så har du Håkan. Följer du med dem och tittar på resultaten? Ja, det gör jag. Anders var duktig hästkar och det går bra för grabbarna också. Det tycker jag är kul. Mm. Och Håkan följer naturligtvis speciellt. Ja, det är varje gång. Om man tittar på sättet att träna häst på Hans-Erik, tror du att du har haft ännu större framgångar på din tid om man till exempel har tränat intervall och lite annat? Ja, jag vet inte, men jag börjar i alla fall med att ha det med hagen på hela dagarna som de gör nu för tiden. Och det gav bra resultat då? Ja, det gjorde det. Hötorget gick inte ett jobb, han vann alla de loppen och min ställa likadant. Jag ledde ut allihopa hagen på sommaren, sen startade vi bara. Vi ska avsluta med att titta på den här Kristina Speed som vinner ett V65-lopp på Bergsåker. Det måste ju också vara en riktigt, riktigt bra mare. Ja, en fruktansvärt bra häst. Hon var stark, hon hade allting. Hon var lite hetsig av det. Men fin travar och kanske var den bästa sista häst du hade. Ja, henne skulle man väl ha haft nu, för då hon var enormt bra. Om vi tittar tillbaka, Hans-Erik, om du fingerbörjade om i slutet på 50-talet, skulle du bli travtränare igen då? Ja, jag hade ju ingen val, men jag skulle bli präst var det, hade jag tänkt, men det blev inte så. Man jobbar söndagar då. Ja, det har väl blivit lite mycket, för mycket trav nu tycker jag. Vad säger du? Ja, det är alldeles för mycket. Jag går inte ens i Bergsåker, för jag är inte frisk, så är det så jobbigt för mig att gå någonstans. Men det var en underbart härlig pratstund, Hans-Erik, och vi ska hoppas att vi får träffa dig några fler gånger, absolut. Ja, vi får hoppas på det. 2 Törr. Galopp för nummer 8 Torrion. Och så har vi ledning nummer 7 Bassenibs för Kristina Speed, och så är det då Charlie Fläkt som är uppe snett bakom ledande Bassenibs. Så vart det galopp för Babar. Som fjärdes följer Stinger. Därefter följer Per Atlanta, följt av Sivuk som har Vildhusen snett invändigt, så följer Granit Bunter, och så har Charlie Fläkt tagit ledningen i loppet. Så är det då Kristina Speed som är uppe utvändigt om ledande Charlie Fläkt. Första 500 på 17. Och det är Kristina Speed som pressar utvändigt om ledande Charlie Fläkt. Ser ut att kunna ta spetsen dessutom. Alltså just nu nummer 1, Kristina Speed före Charlie Fläkt. Därefter Bassenibs, Stinger och luckar sen till Per Atlanta som får Granit Bunter invändigt i rygg på Per Atlanta sitter Vildhussen med Sivuk utvändigt. Så följer då Elon Scorch med Klatshund på utsidan, lucka till Torion och sist Babar. Båda de sista haft galopper.
varvet på 17. Och det är allt jämnt i ledningen med ett Kristina Speed med Charlie Fläkt i rygg som tredje häst Buzz Nips med Stinger bakom. Så är det då Per Atlanta som ligger som femte snett bakom Stinger, invändigt är Granit Bunter och så är det rygg på Per Atlanta sitter Sivuk. Så är det då Elon Scorch inne vid sargen. Ja, det var Vildhösen som satte rygg på Per Atlanta. Elva arbetar kvar allt jämt nummer ett. Kristina Speed i ledning med Charlie Fläkt i rygg. Utvändigt om Charlie Fläkt sitter då Per Atlanta. Paret bakom har vi då Bassinibs Vildhösen. Nästa par Stinger Elon Scorch som har Granit Bunter i rygg. Invändigt är Klats Sund. Så följer Sevuk, Babar och Torion sist. Så börjar Elon Scorch att röra på sig. Går upp som fjärde häst. Följer Granit Bunter med rygg, allt jämt i ledningen. Nummer ett, Kristina Speed. Andra varvet har gått på 20,5. Återstår det 550 meter av loppet och allt jämt Kristina Speed som anför fältet. Första 500 på sista varvet på 20,5. På vägen i sista svängen allt jämt nummer ett, Kristina Speed i ledning. Har ryggen Charlie Fläkt. Så har vi utvändigt Per Atlanta i tredje spår har vi Elon Scorch. Bakom följer sen Buzz Nibs. Så har vi Vildhussen. Så är det Granit i tredje och Sevuk i fjärde spår. Så har vi då ett jämnt fält inne på upploppet där Kristina Speed allt jämnt leder. Pressas utvändigt utav Per Atlanta. Och så är det då mitt i banan Elon Scorch. Så är det Granit Bunter som just nu är. Och så kommer Stinger mycket hastigt. Men det är Kristina Speed som har greppet om loppet när det återstår 50 meter. Nummer ett, Kristina Speed. Och så kommer då Charlie Fläkt i sista stöt.